Det här är alltså min polare Ludde, konsolvetaren, a.k.a. a.k.a. tanken, main tank i konsolvärlden. Amen. Du missar tunnan. Den där kan du ta. Den då. Tank them. Ja, bra. Nu är du på G, nu är du i fas. Du är på att halka efter ett tag där på tank. Tanklistan, du låg etta på DPSen, men du läggs ner på tank. Ja, bra där, lyckades du ta en till. Jag frågar då. Nu ska vi se om man spör den här skiten. Okej, vilken hoppar man på? B. C hoppar man på. B, C, C och äpplen är. Varför kan jag inte gå ut? C. Ja, jag tänkte. Ah! Jag får mig ner för. Vänta, vad var det som var under mig? Kan inte gå ner. Här kan jag väl gå ner? Nej. Ja, men jag går rakt av kanten här. Nej. Här kan jag inte, okej. Nu ska vi på skillset helt bra. Ja, jävlar. Nu tankar jag också lite här. Varför kan jag inte... Jaha, jag måste gå tillbaka hit. Jag ska hoppa. Okej. Fan, det är lugnt. I got the shit covered, yo! Jaha, okej, han är död. Nu ska ni få se, boys. Nu ska vi se vad man gör. I'm gonna show you shit. Oj, nu tankar jag till och med nästan en tunna. Vilken är man trycker på? Vilken som helst? Ja, fan. Fuck my life. Det är det så här. Mega fail.